Medelhavet. Alla dessa gåtfulla speglingar. Som en sorts reflektion av tid. Och allt det där gåtfullt självklara som alltid finns där. Former och färger. Ja, en vinserie ska nog börja vid Medelhavet. Vi är i Saint-Tropez. Den lilla stad som blivit världsberömd vid vattnet. Varma vindar och fläktande blås då och då lite från havet. Och solen och stränderna och strandpromenaderna och båtarna. Côte d'Azur, Monte Carlo, Nissa, Cannes, Saint-Tropez. Att sitta ute på restaurang och äta. Provence som en tummelplats för alla där... Va? Ursäkta, vi filmar här lite grann som det är. Provence. Tack. Ute i kaféerna. Gatan som ett vardagsrum, ett sätt att umgås på. Passager, möten, stämningar. Ja, det är något särskilt med det här livet. De höga, klara färgerna, musiken i nätterna på gatan och Medelhavet. Lavendel, kaprifol, timjan, sesam. Allt det där varma, mjuka. Sommar. Ja, alla gränder, miljöerna, det där som alltid finns där, det självklara. Det som pågår överallt. Ja, här kommer en tv-serie om vin och dess vardag. En serie om det som bara finns där hela tiden. Det som passerar, det självklara. Och som vi kanske inte tillmäter så stort intresse. Det lilla som något stort. Ja, att sätta in cykeln i historien. Vem är han? Det där som vi bara gör och som kanske inte betyder så mycket när vi gör det. Eller hiva upp blommorna med rep för att trappan är för trång. Det självklara. Ja, hur allt ser ut, hur det verkar, hur det är. Det känns naturligt att börja en serie om vin vid Medelhavet. Det här som vi har omkring oss nu. Och som är också framvuxet ur det då. Och vår nutid, allt det som omger oss nu... Den historiska dimension vi alla är, de här gatorna, byggnaderna, och, ja, allt äger ju sin historia. Och Provence. Saracenerna, grekerna, det romerska imperiet, det milda klimatet och all påverkan. Vilket rikt kulturarv som lever här. Medelhavet. I historisk tid, ja, det som nu är bebyggt här ligger på platser som bidragit till att påverka stora delar av vårt europeiska kulturarv. Via alla kontakter till exempel som skett över vatten. Det var runt Medelhavet i de här miljöerna som vinodling historiskt uppstod. Och det var här den kom att utvecklas och vävas samman med vår europeiska historia. Hur de som gjorde sig bofasta runt Medelhavet med sina varma, torra somrar och milda, regniga vintrar kunde använda sig av havet som ett sätt att nalkas varandra på. Och redan på de gamla grekernas tid så fanns det en vinindustri som transporterade vin i Medelhavsländerna just här. Grekerna förde med sig vin i hela regionen.
Och det fanns till och med en stor marknad och produktion. Hela handelsbolag som på den tiden exporterade och transporterade vin till flera områden och länder. På den tiden fanns även städer och hamnar där vinframställning var viktiga ekonomiska inkomstkällor och där vin förmedlades till Egypten, Svarta havet och även till det område där den nutida Toscana ligger i Italien. Och många tror att grekerna lärde sig konsten att göra vin från Österlandet och även från Egypten. Så hela vinets utvecklingshistoria är på något sätt sammanvävt med hela vår civilisations framväxt och ekonomi. Man har hittat amforor för vin längs med den provensalska kusten runt Marseille till exempel. Och fynd har även gjorts i Råndalen i Sydfrankrike, dit romerska legioner tog sig. Och det finns grupper som dyker efter en gammal kultur för att se om man kan nå den även idag. Både entusiaster och forskare. Och det fynd som har gjorts här under vattnet visar på förhållanden som man, ja, vi kan nog känna igen oss i det idag. De gamla grekerna maximerade vinskatter. Vinförpackningarna skulle vara av samma storlek. Man standardiserade transporterna och kontrollerade kvaliteten för att inte tappa kunder. Ja, det låter ju ungefär som hur det är idag. Det finns ställen inom den europeiska medelhavskulturen som kan påminna om den jungfrulighet man nog kan tolka in i de tidiga kulturerna runt Medelhavet. Ställen som påminner om den gamla tiden. Ställen som stämmer överens med den illusion om historisk obygd som man kan tänka sig här. Och en av de miljöerna är Île de Porquerolles i Sydfrankrike. En säregen nationalpark med en mycket speciell flora och fauna. Ja, det är en obyggd kustmiljö med en stämning av tid från förr. Ett litet Hawaii med några åkrar och mängder av besökare på sommaren. Ja, här är en kust som nog kan ha sett ut ungefär som den gjorde i historisk tid. Och här finns även vinodling idag. Kanske rester av de kringvandrande folk som planterade något i marken och sen väntade ut det. Men ja, man vet inte när människan visste om hur man kunde jäsa druvsaft och det finns många teorier om hur de första vinerna kom till i urskogen. Och då och nu. Historien och hur den passerar genom nuet. Den lilla färjan har lagt in mot land och vi åker genom det torra, knastrande landskapet. Familjen Otär har varit på fastlandet och handlat och nu på väg hem i värmen. Familjen äger en liten vinodling och försöker göra kvalitetsvin på den klassiska lilla ön. Och deras etikett på vinflaskan har just en historisk amfora som blickfång. De lever och arbetar mitt på den lilla ön och har flera hektar vinodling mellan kullarna i det vågiga landskapet. De är bara på väg hem, precis som vanligt med alla grejerna från stan. Även om de flesta av våra kulturer under historien försökt att organisera och kontrollera alkoholproduktion och även om de flesta länderna i världen nu för tiden också reglerar sitt förhållande till alkohol så är det inte här som i de norra delarna av Europa idag. Den som producerar sitt vin får också sälja det själv
Och gör man kvalitetsvin så kan man hela tiden räkna med att någon kommer förbi för att köpa. Och så är det även här. Man köper en låda och ställer frågor och säger, jaha, vad är det här och hur är det här gjort och hur fungerar det då? Vilket år är bäst? Och lilla barnet är med och vad handlar allting om? Och ja, som det alltid har varit bara. Och i sydeuropeiska länder ingår ofta provsmakning så att man som kund ska vara nöjd med det man köper. Och det tillämpas även här. Richard Ottiers vinodlingar ligger i ett område nästan helt utan vatten. Så här ligger som stora ballonger i naturen, enbart för om det skulle kunna brinna i skogarna på ön. Att vattna vinstockarna är inte tillåtet enligt lag. Ja, vi går här ute och samtalar i skogen. Några knastrande grusvägar och cyklande turister som passerar. Och i svackan mellan kullarna vid en fyr ligger hans vinfält. Några flata odlingar, noggrant putsade och ansade. Vinodling är en passion för de som gör det. Det är ett jordbruk på en mycket hög nivå och ofta är det som odlar vin mycket filosofiskt lagda personer med ett speciellt förhållande till sina odlingar. Men smak och mycket spelar inte motsättningar in någonstans då. Non, c'est pas tellement un conflit de goût. Bien que je pense que l'influence de l'environnement joue sur le produit. Je suis persuadé que l'environnement, l'ambiance, tout ce qui est autour d'un vignoble, tout ce qui est autour d'une cave, bien entendu, joue. D'un point de vue climatique, bien entendu, hein, parce que l'influence pédoclimatique est importante. Et puis ensuite, je pense aussi que, par exemple, les eucalyptus, les cistes, toutes les plantes odorantes qui sont dans le maquis, donnent quelque part un goût au vin. Vi talar i timmar. Det är mycket spännande. Om hur man gjorde en vin i historien, hur allt spelar in, väder och vind och hur det samverkar med jordarterna. Och hur sen vinet indirekt kommer att smaka av naturens alla olika kemiska processer. Och om naturens nycker som varje år aldrig är sig lika. Vinodlingarna som en sorts kemiska slagfält av naturens krafter. Och också om det ensamma arbetet på vinfälten. Et c'est un travail qui s'appelle l'échelonnage. Eftermiddagen är varm. Disen går försiktigt över i duggregn när vi lämnar öarna mot längre upp in i land. Och så kommer ett försiktigt varmt regn bland några små byar i området. Och historien. Provence. Så det ser ut. Alla de här miljöerna från förr. De cirkelrunda byarna, de täta kvarteren med hus alldeles upp i ansiktet på varandra. Tänk om man skulle bo i ett 2 meter brett rum. Hur skulle man röra sig då? Eller vandra på några gator som är 2 meter breda? Så börjar regnet. Ett varmt, försiktigt duggregn som sedan växer i styrka. Och alla dessa historiska miljöer nu, så det ser ut. Gator, trappor, prång, portaler.
fönsterbågar och hur man bor i detta. Vilka miljöer. Ja, det regnar. Oj, ja visst alltså. Baren på torget. Ja, jag vet inte vad de heter. De bara var där, va. Konstnärerna, barnen och vad de sjöng. Kanske tak för regnet bara. Den gamla provensalska trubadurtraditionen. Under hela eftermiddagen så sjöng de i regnet. Som om inte sångerna tog slut. Den ena avlöste den andra och folk kom och gick. En gång i tiden så var Provence berömt för sina trubadurer. Ja, själva ordet trubadur kommer från en gammal provensalsk dialekt och betyder att dikta. På 1200-talet så fanns här en tradition som skapade en storslagen samling sånger och om kärlek. Och det var hyllningar till kvinnor. Ja. Det regnar. Tänk en medeltid så närvarande. Och det var under den tiden som vin var den största franska exportprodukten. Då vinproduktion ofta var en angelägenhet för kloster som producerade. Och det finns flera ögonvittnen som berättar att munkar var lika angelägna att sprida religion som att sprida vin. För att för klostren var det ett viktigt sätt att tjäna pengar på. Men det är inte förrän på 1500-talet som vi får en fungerande vinindustri med transporter över hela Europa. Och medeltiden är verkligen närvarande i nuet här. I fälten står de gamla husen kvar, ja, eller nybyggda i gammal stil. Och många försöker att fullfölja traditionerna från förr. Och även att förbättra det dåliga rykte som vinhanteringen har i Provence idag. Genom att försöka skapa viner med moderna metoder. Så här finns nu för tiden mycket högklassiga viner. Provence har en ökande produktion av kvalitetsvin. Här lite vid sidan av, lite gömt i skogen, ligger en av Sydfrankrikes mera berömda vinodlingar. En liten vingård som producerar vin av mycket hög kvalitet. Ett vin som inte är helt lätt att få tag i dessutom. Produktionen är liten och hela världen står på kö för att inhandla det. Och den här lilla odlingen är berömd. Den heter Domaine de Trévalon. Den drivs av Elie Durbach, en man med mycket självklara idéer om hur man bör tillverka och göra vin. Men hur kom det sig att det blev vinodling? Det sättet att leva. Eh ben écoutez, je sais pas, c'est je suis tombé amoureux de ce pays où je venais en vacances l'été, une quinzaine de jours. Je suis tombé amoureux, j'avais vraiment envie de faire quelque chose de faire un très grand vin et le faire de façon la plus naturelle possible pour respecter justement le terroir. Et pour essayer de tirer ce qu'il y a de ce terroir. Donc pour respecter un terroir, il faut que la plante se nourrisse dessus. Il ne faut pas apporter des éléments chimiques qui vont nourrir la plante directement sans que ce soit le terroir qui nourrisse la plante. Elie Durbach flyttade från Paris till södern, installerade sig på en liten gård och började göra vin med de högsta ambitioner möjliga.
Det är inte en stor installation. Det är ett hus, några knaprande grusgångar och modern konst tillverkad av hans bror som är placerad där ute i trädgården. Stället ger en hemkänsla. Ett ledigt lugn och äger en avdramatiserad direkthet där man känner sig omhändertagen. Och bredvid boningshuset, i det lilla annexet där kontoret ligger, ligger hunden i gruset och sover. Det verkar alldeles självklart att den bara ska ligga där bland alla blomsterlådorna. Alla de gamla vinkaren som ställs ut med blommor. I det lilla kontoret innanför dörren är det så ledigt att man undrar hur en sån omtalad person i vinvärlden kan ha det så enkelt. En bordsplatta, en telefon och några bockar och så har man ett kontor. Eli Dürrbach har mycket personliga tankar kring vin och tycker att vin på något sätt är som livet i sig själv. Han talar om en hållning av livskvalitet och varför göra vin som påminner om tusen andra viner. Man ska visa sin personlighet genom det man gör och framkalla det som naturens förutsättningar har skapat, säger han. Och han är mycket emot att vara för tekniskt. Det har en tendens att standardisera vinerna, säger han. Och så ber han oss följa med ner i sin vinkällare. Vi går förbi maskiner och kartonger ner i de mörka korridorerna under jorden. Han bjuder oss att testa viner direkt från de stora faten han förvarar där nere. Det han ännu inte tappat på butelj. Det är kallt och doftar ek. Och jag frågar honom, vad är det svåraste i vinframställning? Det är att exakt veta vilken dag som är lämplig att skörda, säger han. Att exakt veta när vindruvorna är mogna. För börjar man skörda för tidigt eller vänta för länge, ja till exempel regnvatten i druvsatsen, då tunnas den ut. Och plockar man för tidigt kan druvorna vara omogna. Det är inte så lätt, säger han och spottar ut. Le Syrah et Cabernet Sauvignon de 95. C'est un grand, grand millésime. Au moins aussi grand que 90. Voilà. Et chaque fois où vous dégustez ça, ça c'est un petit contrôle aussi. Oui, ben, si vous voulez, si demain je déguste avec quelqu'un, je m'arrangerai pour déguster un que j'ai pas dégusté aujourd'hui. J'essaye au moins une fois par mois de tout goûter, quoi. Voilà, c'est tout. Så ligger de kommande årgångarna där i mörkret. Tusentals liter i källaren. Olika druvsorter pressade på olika fat som sen ska blandas samman till ett enda vin. Det är lunchdags. Telefonerna ringer där uppe. Vardagens bestyr tar återigen över. Paketeringar av vin, kontakter. Och så lunch förstås. Och på vägen till ett litet härberge stannar vi upp i samma historiska påminnelse som överallt. I Beau-de-Provence, en korsväg. Ett område klassat som historiskt monument och minnesmärke. Och återigen möter man den historiska förlängning man hela tiden möter här. Nu med torn från Saracenas tid och stora brott av sten. Rumsliga volymer nästan som inmurade i klippan med en vidunderlig utsikt. Och så efter det besöket blir vi återigen bjudna att åka bil. Voilà. Ah oui, on a quelques oliviers. On fait un peu d'huile d'olive.
pour la maison. Et quelques amandiers. Mon rêve, c'était de vivre en autarcie, vous savez, d'avoir quelques moutons. Oui, pourquoi pas. Alors, on a des moutons, on a le jardin potager, les arbres fruitiers, le vin, l'huile d'olive. Il manque un peu de blé. C'est une bonne idée. Men vin är inte enbart vin. Många tycker att det bara utgör en hälft och vill se vin tillsammans med gastronomi som något odelbart. Och det provansalska köket, den traditionella kokkonst som bevaras och tillhör de människor som lever i alla vackra byar som ligger här. Ja, det godmodiga köket. Och bland kullarna och i de täta miljöerna. I byarna vid de små gatorna ligger ofta den där drömmen man kan längta efter. De små byvärdshusen som bara finns där och ser vackra ut i gränderna. Och som serverar den genuina, det omtänksamma, en gastronomi som bottnar i det gamla. Gjord av det som sätter en ära i att servera det så. Ortens lilla värdshus med vinerna det till. Och sällan smakar väl vin så väl som tillsammans med den gastronomi som hör till platsen där vinerna har skapats. Ja, så slutar allt där det började. I det självklara. Det vardagliga som passerar bara. Det som bara pågår. Det är torsdag. Och en gång i veckan så gör man det som kallas för aioli här. Ja, det vanliga. Den magi som bara fortsätter. Vitlök, timjan, ost, vin och bröd. Det klassiska. Och värden för stället. Han är så stolt. Voilà la jolie. Qu'est-ce qu'il y a? La traditionnelle, donc la morue, la jolie, les escargots, et puis ensuite tous les légumes, c'est les pois chiches, les betteraves, les œufs durs, les pommes de terre, les carottes, les haricots verts, les artichauts. Voilà, on va vous donner les couverts. Et... lavendel, olivolja, bröd, vin, och sniglar från Provence.